Der blir brugt, der også I er der, for vi udbringer en skål for forlovningsparet. Skål, lykke til. Skål, Mamma, vad gillar du? Jag har aldrig tagit den. Och den passar där. Ja, han har så få pulver, tänkte jag, men saupa på tävlar. Och vilket datum är datumen inne? Ja, men jag menar, vad kör man? Nej! Vi har lite vaselin. Skål på alla ben! De är för dröja. Det är för dröja. Nej, det är för dröja. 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 Det Där fick vi inte mig. Vi borde vi hade som vittne. Karl-Oskar. Karl-Oskar och Katarina. De har vi skåpet där inne. Det hittade du ju när vi var ute och körde en gång. Ja, jag hittade den och tittade. Så ville du ha den ju, för du hade ju tanken. Jag visste inte vad det skulle vara. Vad säger du? Han bara körde. Men, jag visste vad jag ville. Ja, i alla fall vad jag skulle ha. Du visste också. Ja, nej, det hade du inte sagt. Men jag bara visste. Vad är det? Ja, det var bara gitt och bänk som vi står åt. Ja. Men det kommer tänk imorgon, så varför man får inte berätta imorgon. Ja. Jaha. Ja, men, ja. Han har blivit annan. Han har blivit. Det är inte säkert de läser tidningen. Oh, shit. Nej. Du menar inte detta? Läs tidningen. Nej, det man inte ha den. Ja, förut. Vänta, sitta bredvid mig. Går den? Varför gör den? Vi får käka med dig. Thank you.
Jaså? Ja. Ja, men tänk inte bara den för övrigt. Mm. Jag räckte den igen. Nu säger jag skål och tack för jag har gjort det så fint. Sen är det ju så långt uppe på stan. Ja, ni skulle sitta med människan när hon bodde i stan och spelade in programmet så blodumpade hon bara nu. Jo, ja. Det är program fortfarande. Hon kan ju inte fan inte hon krigar. Ja, men det är varför jag inte kan med. Jag brukar ta band som spelar över fem rövar. Jävlar, ja visst. Kan de inte få... Är det där så höga? Två sådana. Hallå? Ja, där inne. Ja, men nu har...